Nästa. De har blandat ihop igen. De ser olika ut. För A där, vi har ju 3x. Så därmed 300x upphöjt till 2. Så för 3x så har vi 3 multiplicerat med x multiplicerat med 1 säger vi direkt där. Och här har vi 100 multiplicerat med 3 multiplicerat med x multiplicerat med x. Då har vi gemensam faktor som är 3x. Då har vi 3x utanför parentesen. Den som är kvar i första termen är 1. Sista termen är det 100x och sen minus emellan. För b ser ni att det är minus emellan. Så den här är, vårt a är ju x. Vårt b är lika med 9. Varför det? Därför 9 upphöjt till 2 är 81. Så det går. Det går. Med konjugatregeln så har vi x upphöjt till 2 så tar vi 81. Är lika med 2 parenteser där. Det första är ju x. Och sen plus 9 minus 9. Okej. För C ser ni det plus emellan. Och det har vi inte lärt någonting av det. Så säger vi här. Går ej faktorisera. Precis.